Okej. Visa lite vad du gör. Nu ser vi att jag håller på med roboten. Håller lite den här. Okej, där är han. Som ligger. Okej, det där är tänderna. Okej. Armar, är det armar de här då? Armar är det här då. Jag hinner inte med Silas. Det är liksom... Det står jättelångt borta. Det kommer närmare och närmare.